hype har min fucking grind, det vet ni. Jag har bara gjort min grej, det tar tid, men jag ser hur det betalar sig med allt slit. Det har varit en lång väg hit. Här är jävla minne för livet. Det är helt otroligt. Jag vill kida vad jag ska, men fåglarna tar mig dit. Yeah, Basement Tally The Battles, New Blood Event på Gulan. Det här är Basement Tally Barrows på Gulan, Södermannagatan. Jag föddes i Chile, en varm sommardag. Du glömdes i bilen, en varm sommardag. Se till att gå in på basementhaldibattles.com, köp halsband, t-shirt, supporta den så kan vi ha feta grejer. Är vi redo för battle eller? Yeah! När jag rappar så brukar folk säga jävla vad tight. Och du är också fett rolig, Konrad, fast mer som family guy. You think that's bad? Remember the time when Modesty tore apart my ass crack and then told me my rap's whack? Flashback. Modesty, I'm gonna murder you! Modesty, I'm gonna murder you! Oh shit, I think the flow in my throat just got stuck. I bet it did, Conrad, because you totally suck. När hans polare ska ut och festa skriker de: "Ey, nu ska vi fucka ur!" Ja, då tror han på allvar att han ska knulla klockor, eller hur? Du äter allting som har en hög fetthalt. Dina matvanor är en risk. Det nyttigaste du har konsumerat är typ din dietist. Om ni inte längre hänger med i mördarens spår eller mördarspåren, så är det för att Psyk här har ätit upp den röda tråden. Alltså, skäms du inte för att du är fet? Fuck den här feta grisen från Jordbro. Här skulle det vara ett sånt där jävla lådskämt, men jag kom inte på en låda som är stor nog. Jag är skittjock! Eller hur? True story. No shit. Du kan kalla mig för störst. Hans mamma finns på Blocket. Sök på fulkärring och filtrera mig och trycka visa billigast först. Basement Tally, är ni med? Visa lite kärlek! Ahmed, jag blev förvirrad. Du måste förklara. Var det inte du som sprängde dig själv på Drottninggatan? Jävligt klantigt. Det måste kännas sjukt störigt att vara på väg mot massa oskulder men dö av en för tidig utlösning. Drottninggatan. Kolla, många här har undrat idag. De bara: är du terrorist på riktigt? Svaret är: jag är en terrorist på riktigt. Alltså, grejen är, jag kommer bomba hela Stockholm sen när jag är klar. Visst, Shazam, det var en snubbe som misslyckades på Drottninggatan, men jag har många mannar kvar. Alltså, jag blir irriterad på alla som tror att 11 september var ett insidejobb. För det var det fan inte. Det var jag och min farsa som gjorde den skiten. Det var... Vad fan är det som gör dig mätt och glad? Typ en kexchoklad, 15 barn... En dräktig val. Alltså, det var här jag fuckade när jag trädde på det här i bursen. En dräktig val. Men vad sa jag? 15 barn och typ en faktabok om typ Genghis Khan, personalen och gästerna på ett fucking hälsospa, kalenderns alla fucking veckodagar och matbesticken från din fucking hemkunskap och läsk från ett flak och all mat på en fucking festlokal. Du är fet som fan och jag är riktigt galen. Nu tappar jag bort nästa rad. Fuck den här tjocka grisen. Vänta, jag har nog några kvar. Just det, du har ätit all jävla fisk i varenda hav och... Och efter de fiskarna så åt du någons äktenskap. Vad fan? Håll i den, håll i den, håll i den. Jag försökte göra någon form av Magneto, men det gick åt helvete.
Mot någons äktenskap, en sexlig saken, skäggig kars, äckligt svettiga, fettiga bak och älg med skabne. Men du försökte ta ett bett utav den här, som Topic sa, konstiga spettekakan. Så blev det en hälsoorsak och i särklass ditt sämsta drag. Jack Daniels, hur tänkte du när du valde artistnamn? Alltså, Jack är ett fucking slisna namn, så jag antog att du skulle komma hit i typ Nitas band, Spikarnband, skinnkavaj, piercet som fan, elgitarr, slitna tights. Istället battle en liten man vars riktiga namn ingen kan. Jag tog med mig en liten present för att visa att vi är vänner. Men med tanke på hur det egentligen såg ut så får jag ge den till han istället. Jag flår dig levande, skickar sedan huden bort till Asien. Pröjsar dem rätt billigt att sy VM bollar av dig så att hela jävla världen sen kan sparka dig, din sate. Jag karvar ur dig ögonen, häller upp en öl och skålar, pissar dig i ögonhålan, ringer sedan din familj och skrattar när jag hör dem gråta. Hör du din mupp svara? Vad fan gör man i Uppsala? Gruppkramas. Och du som gillar metal lär ju vilja smaka klingan som jag svingar för att halshugga. Och den enda gången du headbangar är när du blir skallknullad. Men jag är ingen sån som har komplex, för det är svårt när man har en så pass galen text. Men nu är det battle på gång och jag är bäst, så hämta din morsa, hon får rida dalahäst. Du är kines, du kommer från Sverige och du är sämst i världen. Du är fan sämre än han Yngve i The Ring Battles. Är ni fortfarande med? Lyssna här, din danske skidrö. Ordet i Köpenhamn är att du är Easter Guy, det största bög. Busse. Kolla, nu kan jag inte säga att han blir helt röd i ansiktet, men han är ändå en jävla pölse. Kändes det bara jävligt överflödigt att faktiskt skriva en text? Men fuck it, vi gör om Beast Mentality till den finaste fest där vi ska fira den gäst som i och för sig ledsen och besviken gick hem genom att flitigt använda den stiliga vers han filat på länge på ett mycket smidigare sätt. Det kan bli till konfetti. Jag ska baka en tårta. Vi ska bjuda Shazam. Undra varför då fan, vad fan tror du jag har bakat den åt han? Jag gillar han marsipan eller kola? Nej, jag skojar bara. Okej, true story. Jag träffade en kvinna för cirka 22 år sedan. Först var det lite small talk, sen blev hon bara råkåt, sen var det vi som låg hårt. Sen var det jag som fick namnet Vrålåket. Men efter 2 månader av småbråk gjorde hon slut, för att sen komma tillbaka och påstå att hon har varit gravid. Hon har fått sig en son och nu är du farsa vidare. Jag bara tittar på honom och vi var inte alls så lika. Det här är 13 från LPA. Say blau nu motherfuckers. This was the story of how I met your mother. Ja, istället för att choka gör jag denna grejen. Ja, applåd. För inom 50 år så skulle hela Skåne ligga under hav. Och jag vill att alla här inne ska förstå att det faktiskt är allvar. 50 år! För jag vill inte vänta så länge, så fuck fossila bränslen. Jag hatar energisnåla tjänster och jag vill uppmana alla här inne till att sluta återvinna. Så kanske vi inte behöver vänta så länge för att Skåne ska försvinna. Började med Stockholm, sen Göteborg, Borlänge, Oslo och London. Nu är det Toronto, 50 världens ut och nu bara funnits i ett år. Skiten den har exploderat, minst det som igår. Det var knappt mer än 20 pers i källaren. Stämningen var ställd.